4, en del av Sverige. SOS 90000. I SOS på måndag. Lille Peter 5 år vaknar mitt i natten av att han inte kan andas. Föräldrarna tillkallar ambulans. Peter har falsk krupp och måste ha ånga för att kunna andas. Läget förvärras. Man försöker kalla på akutbil från staden 4 mil bort. Men den har gått av sitt pass för kvällen. Då tar varmvattnet i villan slut. Se SOS på måndag klockan 8. Vi besöker Europas dyraste lyxbordell. Hit kommer affärsmän från hela världen, även svenskar. Even from Sweden. Ägaren är en av Hollands mäktigaste affärsmän. På skrivbordet står ett familjefotografi. På väggarna hänger hans yrkesliv. Han är en omtyckt arbetsledare. I don't really feel myself like a hooker. Prostitution i lyxförpackning, snart i Sverige också. Kalla fakta, måndag, 8:55. Fan. Men du har ingen tv? Nej. Och du kommer ändå titta på tv? Ja, hos grannen. När då? På måndag, sa du att det var. Vilken tid? 21:20 sa du. Mattssons bil. Mattssons bil, ja. Det är bra om man heter Mattsson och inte döper om en till några amerikansk namn. Så vi håller det svenska språket. Och vem som har hittat på det namnet, det förstår jag inte. När Troy var 2 år gammal dog hans mor i AIDS. 7 år gammal och själv AIDS-sjuk är han ändå full av livslust. Loves life. He has an incredible healthy zest for life. Se dokumentären om Troy. 7 år och dömd till döden. Måndag 20:11 i TV4. Ja, det var lite om måndagskvällens program här i TV4. SOS på liv och död, kalla fakta. Och så är Mattssons bil tillbaka, vårt nya magasin om bilar och människor i trafiken. Och som vi nyss såg här så kan vi efter sena nyheterna på måndag se en mycket gripande dokumentär där vi får följa 7-åriga Troy i Australien. Men det är ju en dag imorgon också som bland annat bjuder på Stora Famnen. Och numera så möter vi också det här gänget på söndag eftermiddagar. Skottdrama i Beverly Hills. Get out of the car, sucker. I got a gun, man! Don't hear me! Nu talar Beverly Hills tjejerna ut. Hello, I'll talk to you later. No. I'm afraid of that. Great. I better go in. Cheers. Kärleken tar nya vägar på college. Första sidans rubriker från Beverly Hills varje söndag 5:10 i TV4. Söndagkväll i TV4 betyder Stora Famnen. Be en bön att du slipper oväntat besök av TV-pejlare S. Nilsson. Låt dig imponeras av 11-åringarnas TV-kunskaper. Programmet Stora Famnen på söndagkvällar. Vem är René Nyberg? Var med och hjälp Emily som behöver benmärg för att överleva. Och håll tummarna för Kristin som ska ut och rädda vrak. Titta på Stora Famnen på söndag. På söndag är det dags igen för våra blågula hjältar att genomföra ytterligare ett VM-test på andra sidan Atlanten. Då tar det sig an de nordamerikanska primaterna från Amerikas förenta stater och ger dem en 90-minuters lektion i fotbollstrillandes edla konst. Uppvärmning i Floridas träskmarker inför en stundande fotbolls-VM på söndag 5:09 i TV4.
Det finns bara ett sköljmedel som gör din tvätt mer än mjuk. Nya Comfort skyddar dina kläder mot slitage så att textilfibrerna håller sig starka och smidiga längre. Så de kläder som var mjuka och fina till den här lilla killen är fortfarande mjuka och fina till hans lillebror. Naturell honungsschampo är så rikt och närande att det kan förvandla det mest ömtåliga och sköra till en glänsande uppvisning i styrka, sundhet och vitalitet. Naturell honungsschampo, naturlig näring för ditt hår. Och nu blir det 10 i topp. Klockan 3 på lördags eftermiddagarna. Det var ett magiskt klockslag hela 60-talet. 10 i topp var så populärt att det lades ner av radioledningen på 70-talet. 10 i toppmusiken var farlig för ungdomarnas musiksmak. Därför vill vi rikta en varning till alla barn och ungdomar. Låt inte era föräldrar få tag på den nya CD-boxen med 10 i topplåtar. Den innehåller nämligen 4 CD med totalt 111 låtar, varav 32 låg etta på listan. Det blir mer än 4,5 timmes speltid om man spelar skivorna i ett streck. 4,5 timme med Animals, Beach Boys, Tages, Hep Stars, Hollies och många, många fler. Den här boxen innehåller bara låtar från 10 i topps första år, från perioden 1961-67. Det här är musik av en generation som gav det långa håret ett ansikte. Det här är låtar från en tid då musiken var äkta och kläderna syntetiska, inte tvärtom. Det här är 10 i toppmusik. Och du kan köpa den här på TV-shop om du vågar. För risken är att du aldrig vill lyssna på något annat. The chairman of the Mir board on his way to the press conference. The world is listening. Blir det några nya förpackningar i år? Det blir en ny lätt 60 centiliters flaska. Will you carbonate? Nej. Nya Rexona Crème Deo. Mild som en kräm men effektiv som Rexona. Nya Rexona Crème Deo. Sen får du på dig både majonnäsen och räkna. Det är hopplöst. Sen har vi croissanger med smör och jordgubbssylt. Det är min favorit. Fett eller färgfläckar. Nya dubbelverkande Via Micro Plus. Effektiv på både feta och färgade fläckar. Via och fixa det här. Via kompromissar inte med miljön. Kompromissar inte med effektiviteten. Här är mannen allting kretsar kring denna strålande dag vid olympiska spelen i Lillehammer. Jag beundrar verkligen hans makalösa koncentrationsförmåga. Kommer han att uppnå maximal vingbredd? Där, vilken snöängel! Några av de märkvärdigaste vinterspelen äger rum runt din egen knut. Bevara dina minnen med Kodaks film och kameror. Vi ska fortsätta den här sena lördagskvällen i TV4 med ett program om en av Storbritanniens mest älskade scenpersonligheter, Tommy Cooper. Hans TV-show kunde vi också se här i Sverige. Det var 1984 som han avled på scenen. Men här minns vi honom tillsammans med sina vänner och kollegor i en kavalkad. Tommy Cooper, en hyllning till en komiker.